jobbar väldigt hårt. Och han kan spela in nummer 81. Ja, det pågår ju en autografskrivning här efter den öppna träningen. Jag tänkte höra med dig, Kalle Riddervall. Hur går det här med autograferna? Det går bra tycker jag. Den håller i sig. Den gör det. Om du får sätta en bedömning på din mellan 1 och 5 och 5 är bäst, vad säger du då? Ja, den är väl en 2. Alltså den är, går ut starkt men så går in i väggen runt E till Kalle. Så att det är inte bättre än så. Nej, okej. Okay. Det var ju synd att den bara fick en 2. Jag skulle ändå vilja säga en stark 3 där. Men du, vad tycker du om dagen? Ja, dagen har varit kanon. Alltså vi kör jäkligt hårt. Så när vi klarar ut på isen så här på kvällen så är man ganska seg redan. Men det är så i början. Det är skönt att komma in i det så man slipper syra sen när det är matcher. Och man kan liksom verkligen spela hockey utan att behöva oroa sig för konditionen. Så att det är nödvändigt det vi gör. Daniel, går det bra för dig med din autograf? Jättebra. De är bara bättre och bättre tycker jag. På vilket sätt då? Man blir säkrare ju fler man skriver. Så den där vart bra, eller hur? Ja, den var riktigt snygg måste jag säga. Vänsterhänd, påverkar det att du gör dem lite snyggare då eller? Jag brukar dra i lite. Men jag vet inte, kanske. Har du tjuvkikat på grannen här hur hans ser ut? Lukas, den kan vara den snyggaste i ligan kanske till och med. Oj, den måste vi nog ta och kika lite närmare på. Håller du med där, Lukas? Ja, men det tycker jag. Den är väldigt fin faktiskt. Träna hemma, men det kanske man måste göra för att det ska bli bra. Ja. Oj, ja, den måste jag. Jag håller med, det var en bra sådan. Men du, vad är det som gör att den är så snygg då? Nej, jag vet faktiskt inte. Det det är väl rätt enkelt att skriva Lukas. Men du, hur känner du med din autograf? Är det någon bra sådan tycker du? Nej, den är rätt dålig. Så jag försöker korta ner bokstäverna så mycket jag kan och få till siffran i alla fall. Så de ser vem som har skrivit i alla fall. Ja, men MAL52, det funkar ändå tycker jag. Så har vi ju Linus här som är ny i laget för i år. Vad bidrar du med en bra autograf eller? Oj, se där. Vad tycker du om din? Jag vet inte riktigt vad jag tycker, men det är ett försök till skrivstil. Ja. Jag kan säga här att Linus och Lukas bör nog hamna i en liten duell här med deras autografer. För båda är faktiskt väldigt imponerande. Ja, vi har ju Alexander Falk här. Jag ser att du skriver 41 här, men du hade ju ändå 45 förra året. Blir det så att du blir förvirrad och skriver antingen 45 eller 41? Eller hur ser det ut med den här siffran här? Nej, det var mer förvirrande förra året faktiskt. Jag hade riktigt strul med femman, så det känns skönt att vara tillbaka till ettan då. Ja, men det är härligt. Men det kanske blev lite 41 förra året också, men det gör ju inte så mycket. För att om vi nu ska vara ärliga, är det ditt nummer? 41-an? Ja. Ja, det skulle jag väl ändå säga. Har ju haft det sen jag kom till Djurgården från första början, så jo, men det ska jag säga. Ja, men jag kan hålla med på den. Men du, din autograf som sådan, vad säger vi om den? Den är rätt snygg sådär. Det ser ut som en typ EKG-test eller något liknande, en pulsmätare. Men varsågod. Ja, Marcus, förra året så sa du ju att du hade lite problem med att komma ihåg M-et i din autograf. Hur ser det ut i år? Nej, idag går det bra faktiskt. Idag har jag inte glömt bort det. Du har inte gjort det, så du har mer flyt med autografen idag. Kanske lätt nu när man har en namnskylt framför sig och komma ihåg ämnet där. Eller vad är det som gör att du kommer ihåg det idag? Jag har väl övat hela sommaren. Nej, det har jag inte. Men jag glömmer bara inte bort det. Det är inringat där, så att du har koll på det. Ja, men vad tycker du annars då om den öppna träningen och intresset som har varit idag? Det är kul. Det är alltid kul att se så mycket folk. Folk är väldigt engagerade. Vi har engagerade fans och
Ja, det var ett gäng idag. Jag vet inte hur många, men jag vet inte hur kul det är att kolla på en träning. Men ja, det talar väl bara för hur passionerade fans vi har. Ja, men sett i träningen då, vad tycker du? Fick ni ändå visa för fansen vad ni är i dagsläget? Att det var något positivt ni fick visa? Dagsläget och dagsformen är väl inte på topp, men jag tror väl att fansen fick väl en liten syn på hur ja, Djurgården tänker och så, hur vi vill spela. Men du, 79, vad säger vi om det numret? Jag har haft det i 6 år nu, så det är väl någonting som har följt med lite och någonting som jag känner mig trygg och bekväm i. Så det får nog följa med så länge som det är ledigt, och förhoppningsvis så kommer jag vara här under lång tid. Så 79 känns som att det är ett nummer för mig. Ja, men det låter bra, och det hoppas vi också. Vi jobbar oss vidare hit då, tycker jag här. Du ringade in M-et för Marcus här, men hur går det för din del med din autograf? Det går bra, jag vet det. Jag har inte glömt A-et än i alla fall. Ja, men du... Jaha, det är Harvard som gör att man kommer ihåg A-et. Ja, men det är inte helt fel, det är i sådana fall. Ja, vad tycker du om dagen och kvällen så här långt? Nej, det har varit lång dag, men det har varit en rolig dag också. Så det är kul att få träffa lite fans nu på kvällen och... Ja, stänga en bra dag. Ja, hur mycket energi får man av fans som ändå kommer hit, tittar på er träning, vill ha autografer? Och... Det skulle vara underbart om det var så här varje träning, för då skulle man kunna köra lika hårt under hela året. Så det är en definitiv boost. Vi kanske ska bjuda in dem lite fler gånger då? Ja, det tycker jag verkligen. För, nej, men det var himla kul, och de här, jag kommer ihåg förra året också, det är fantastiskt roligt när så många dyker upp, och det uppskattas verkligen. Ha ha ha!